Tillsammans har de skapat fantastiska minnen. De har upplevt roliga stunder. Bete dig normalt, annars kommer de aldrig dyka upp. Galna ögonblick. Ledsen Katnar, hjälp på att rädda situationen här inne. Jag klarade mig utmärkt på egen hand, Bete. Och de har alltid likat varandra. De har delat framgångar. Inte illa min sköna. Gärna Cat Noir. Näven. Och motgångar. Men oavsett vad så håller de alltid ihop. Det finns ingen vänskap som deras vänskap. Helt nya Miraculous, Ladybug och Cat Noir på äventyr. Lördag och söndag morgon klockan 8:30 startar nu på lördag på